Välkomna tillbaka kompisar till ett nytt avsnitt av Skitfiske. Idag har vi med oss Felix och så bakom mig och Erik bakom kameran. Felix är på att klippa en film tidigare, så honom kommer säkert se mer av i framtiden. Idag är vi ute på ett väldigt blåsigt vatten tyvärr. Vi har inga bra förutsättningar när det kommer till högtryck eller sånt heller. Men vi vill ut och fiska och det är där vi gör nu. Så vi får se vad dagen har erbjuda. Nu kör vi. Oj jävlar, där hade jag hugg. Han sköt om som var en liten gäddjävel. Han sköt det åt sidan ordentligt. I droppet. Satt lakris. Va? Ja, tack. Tack Jemin. Gå till blondad! Skrrr! Jävlar vilket kast. Den har fortfarande inte landat. Den var susar. Usch! Jag ska köra 5 gram i alla fall. Jag fiskar henne lite långsammare. Så gör vi. 5 gram. Oj, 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 nu du! Helvete pojkar, det är ju fisk här! Det där ser bra ut. Det var trångt i och gör. Nu. Ja, det är sant, vad fyr du? Nej, jag släppte! Det var en liten abborre tror jag. Skit också! Det hade kunnat vara lite grad varmare tycker jag. Är det fisk? Ja, det var det. Jävlar vad de är sega. Jag kände inte ens hugget faktiskt. Om jag ska vara ärlig. Jag kände bara vikten. Och inte ens då var jag säker på att det var fisk. Så de är så otroligt sega. Säg A för abborre. Ja, okej. Okay. Inget isvärdigt, nej. Låg och tryckte här under båten så. Kul! Se om vi kan få någonting större också. Hej då kompis! Oj, oj, oj. Jävlar vad ni simmar. Det är typ bara kasta ut jiggen och glöm den. sen så var just det, han jigg. Då kanske du har nabbor på. Typ så långsamt. Ner på botten. Där. Bra, perfekt. Ingen du ska inte ha linans ben. Nej, jag missar. Det där var lite mer huggigt i alla fall. Come on bro, du måste gapa stort när du tar den. Yes! Oh, den här är bra. Oh, den här är bra, Kevin. Nej, det är lite gäddare. Vad gör du här? Ja, hej! Varför har inte den? Tja kompis, jävla perfekt krokad han blev. Kladd. Där har vi! Gurka. 24,90 på Ica. Jag trodde det var nabbare så jag var typ hype. Men, fin pigg höstgädda som nu får simma tillbaka. Oj! Nej! Ja, missade en fin liten abborre. Men jag fick en. Och nu kan jag inte Kevin få upp gulaschsoppan. Nej! Det blir ingen suppe för Kevin. Du kanske får upp den till 12. Åh, jävlar vad den sitter. Ska jag visa min dominans, Kevin? Ja. Och få upp den? Ja. Ja, okej. Okay. Det är för att jag har... Ja, du hade mjukat upp alltså, fan. Glöm den. Gör någonting med den. Bara låta den sjunka och så kan den ligga där en stund. Sen så bara, just det, jag har en jigg så drar man. Fy fan. Det var kallt.
Där ja. Jaha! Ja! Den här tog i droppet. Det var ett bra hugg. Det är också en liten abborre tror jag. Ja, nu är vi på. Är det Red Moon där vi kör alltså? Red Moon! Alla blev ju krokade på exakt samma sätt. Lite till vänster i kinden. Mycket bra. Oj du, släpp. Hela vägen i Svalje. Såja. Ja, Red Moon var det som gällde här. Kul att det är liksom ja, alltså en färg som verkar funka i varje sjö typ. Liksom sist så var ju Mr. Green var ju min absoluta favorit. Det är kanske fortfarande är för att jag har dragit stor på det. Men nu så är det ju Red Moon som levererar all fisk. Så kul att se. Kul då kompis. Åh jävlar vilken plums. Åh vad skönt. Små inledningar alltså. Där. Ja. Nej, det här är en sån dag där jag gräva upp dem från botten som man brukar säga. Ska bara släpas hem på botten typ. Ska inte upp mer än liksom 10-20 cm max från botten. Dra in den. Felix har gädda. Felix gör det. Felix fångar upp. Heja, gädda! Heja, gädda! Oj, jag är så nöjd! Raket! Ja! Bra jobbat då! Thank you! Håll i den ordentligt! Fiskegäster får fisk alltid. Bye bye! Upp till vis, gädslem i ansiktet! Ja, jag vill! Så han drog till båten. Mm. Och hårdbeten som du aldrig brukar få heller. Ja, precis. Kommer du förstå storheten med hårda beten? Jävla pojkar, nu har vi lä. Yes! Nu kan man höra sig själv igen. Där ja, yes! Nappi! I droppi! Parkera! Ja. Är det en abborre så är den bra, men jag tror det kan vara en gädda. Han kommer med upp till ytan rätt så snabbt. Det kan vara en stor abborre. Oh, ja det kan det nog vara. Har du hoven? Ja. Kan vara en bättre abborre faktiskt. Det var helt okej. Okay. Ja då. Bra jobbat Erik. Tack Evin. Det är största abborren idag. Ja det var du. Säg a. Ah. Midnight runner. Funkar det? För att ta den största abborren för dagen. Inget monster men den är större än de andra. Jättefin. Väldigt blek och fin. Blek och fin. Vi får simma. Fiskedagen börjar lida mot sitt slut i alla fall. Kan man säga. Vi har varit ute nu i massor med timmar och fångat en liten en del fisk. Jag har blåst jättemycket och jättekallt idag. Det har inte varit jätteskönt att vara ute. Men vi har legat på läsidan i alla fall. Men nu har vi typ kanske 40 minuter med båten hem. Och det är i rak, kall motvind. Så det har vi att se fram emot nu. Men lite fisk lyckades vi lura upp. Och Felix, besökaren, fick till och med dra största fisken. Så det är kul. Annars, tills nästa gång så får ni dra ut och fiska.